Veckans tema som många av er har uppmärksammat är DNA-tester för att leta efter sitt ursprung. Och ibland kan det ju förändra allt. Jessica och Katarina adopterades från Sydkorea när de var små bebisar. Jessica växte upp i Västerås och Katarina i Uppsala. Och i nästan 50 år så levde de utan att veta att den andra fanns. Tills DNA-testet en dag gav en matchning. Välkomna hit. Jessica som sitter närmast mig och Katarina, du jobbar som EU-parlamentariker, moderat. Och du jobbar inom sjukvården som undersköterska, Katarina. Mm. Det här är en otrolig historia. Hur länge sedan är det som ni hittade varandra? Vi hittade varandra under hösten 2018 måste det bli då. Så det är inte så länge sedan? Nej. Nej. Var det så att ni båda två började söka i DNA-registret och topsade er och sådär? Mm. Ungefär samtidigt? Jag hade gjort det tidigare. Uh-huh. Ett år tidigare. Va? Så vad hände? För jag vet att du, Katarina, pratade om att du alltid har känt någon slags tomhet. Mm. Det får saknas någonting. Ja, faktiskt. Uh-huh. Och sen så hade jag en kollega då som hjälpte mig att topsa. Och det var ju Stefan Simander som var här förut. Ja. Och hans fru. Jag jobbade tillsammans med henne. Mm. Och så topsade jag mig. Och sen efter bara 2 månader så fick jag ju reda på... Så skickade hon ett sms till mig att jag hade en syster. Och hur kändes det? Ja, det var riktigt omtumlande. Ja. Jag bara grät. Mm. Gjorde jag. Det var många känslor. Ja. Och hur lång tid tog det sen då innan ni träffades? Kattis var utomlands när vi fick beskedet. Mm, ja. Så att vi träffades då första gången 1 december vet jag att det var. Och hur såg det ut för dig? För du gick också, du topsade dig också innan, lite grann innan, något år innan. Ja, jag hade ju topsat mig innan då. Så att, jag fick ju ingen matchning eftersom Kattis inte fanns i databasen då. Utan jag fick ganska avlägsna släktingar som jag kände att det inte var så stor idé att höra av sig till. Så att fick ju vänta då tills Kattis hörde av sig. Och då blir man ju först lite skeptisk. Ja. Om det är någon som har ringt fel eller om det verkligen vad sa hon då? Är sant. Nej, det var så dumt för att hon hade ringt på dagen. Men jag var fullt upptagen den där dagen så att jag hade inte lyssnat av min svarare. Mm. Men så skickade hon ett långt sms på kvällen och skrev att jag heter Katarina och jag tror att det är din syster. Oj. Och jag tänkte det här är någon som har skickat fel. Ja. Det kan inte vara till mig. Men så ringde jag upp på en gång då. Det var, ja... Det är det man alltid har drömt om och drömde om när man gjorde det här DNA-testet. Ja. Men när det väl händer så har man ju svårt att tro att det är sant. För du vet jag, det kanske ni gjorde båda två letade efter er mamma. Är det så? Mm. Det var därför ni egentligen från början som ni gjorde test. Ja, hitta någon släkting. Ja, precis. Eller någon släkting. Hitta någon i alla fall. Mm. Men det var ju först och främst mamma man tänkte på. Mm. Och då tänker jag så här, ni har bott så nära varandra egentligen. Mm. Mm. Det är inte alls långt ifrån och ändå så är det här som krävs för att man ska hitta varandra. Ja. Mm. Vi har bilder som är väldigt kul att titta på. En liten filmsnutt när du, Jessica, är tillbaka till Sydkorea. Mm. Och det är sydkoreansk tv-program. Ja. Ja. Och du pratar koreanska, kan du det? Nej, jag kan säga hej och jag kan säga tack. Och ibland blandar ihop de två. Men du var där för att göra en slags efterlysning, var det så? Ja, men jag var där och så fick jag kontakt med både tv och radio som ville göra ett inslag om det här. Så att jag frågade ju om möjligheten då att fråga efter någon släkting eller kanske framförallt en mamma. Då. Mm. Så, men det blev inget napp. Det var flera som hörde av sig. Men då gjorde vi just DNA-proverna och det gav ingenting. Det vi kan väl titta på hur det låter när du pratar koreanska och hur det ser ut där i Sydkorea. Hankuk Malul, Talmud. 하지만 다는 한국인입니다. Ja. Ja, jag frågade inte vad jag sa. Nej, men du fick läsa någonting innan till. Och det här att ni hittade varandra, har ni börjat umgås nu? Det har vi ju. Ja. Absolut. Mm. Och då är det naturligtvis så att ni också pratar om vad hände bakåt i tiden. Vad vet ni om när ni adopterades? Vet ni någonting? Nej, egentligen ingenting. Den berättelsen som man brukar ge till adoptivbarnen är ju att man har hittat sin korg.
utanför ett barnhem eller en polisstation. Och jag tror väl att det är ganska sant utifrån att man då lämnar ifrån sig sina barn. Kanske var man en ensamstående mamma och inte kunde ta hand om sitt barn. Så att det är ju berättelsen, och sen så har man då förmodligen varit på ett barnhem, kommit till en fosterfamilj innan man kom till Sverige då. Och vi var ju lite olika gamla, jag var lite äldre när jag kom till Sverige. Och vi har bilder, vi ska se här lite grann på, det var det verkligen, men ni, det där är Jessica som kommer, va? Eller hur? Ja, det är min mamma och som håller mig när vi har landat på Arlanda och ska åka hem till Västerås. Som ju är en jättestort ögonblick, och vem är det? Det är också jag. Ja. Vad blev... Och där är Katarina. Ja. Du var också väldigt liten när du kom. Jag var 4,5 månad då. När jag kom. Så man, det finns ju inga minnen från den tiden. Nej, ingenting. Du har ju mer gått med den där tomheten som man hör väldigt ofta. Hur har den påverkat dig i livet, skulle jag säga? Jo, men jag har känt en tomhet hela livet. Faktiskt. Att jag har känt mig rotlös och så. Så det var väl därför jag ville skaffa barn väldigt tidigt också. Och det gjorde du? Det gjorde jag. Eller jag var 23, men jag ville redan ha barn när jag var 15. Och vad var det som var viktigt då? Få någon slags familj? Ja, men precis. Ha någon som jag har en riktig koppling till. Och nu har ni träffat så mycket. Det är ju pandemi och allting, så att barnen har kunnat träffas, eller? Du har... Jag har två pojkar. Ja. För de har ju fått kusiner nu. Ja, och det är väldigt roligt. Vi har kunnat träffa varandra, men vi har ju faktiskt varit försiktiga här nu under pandemin. Ja. Så nu är det ett tag sedan. Men vi har ju nästan kontakt varje vecka i alla fall, genom sms och sådär. Så att vi håller kontakten, och det känns ju väldigt... Jag tror vi har bilder på er allihopa här. Ni får berätta. Här är ju en viktig bild. Det här är första gången ni ses, är det så? Det är första gången vi ses. Ja. Vad minns ni av den här bilden? Det var nervöst. Ja. Verkligen. Men så fantastiskt. Jo, men det är ju det. Som vi sa, det är en dag man har drömt om. Man inte vågat hoppas på. Och ändå så nervöst vem det är man ska träffa. Ja. Det är en främmande människa samtidigt. Ja, ja. Men idag så kan man ju... man kan ju titta lite på sociala medier och sådär. Förstås, titta. Har ni likheter? Kan ni se det? Ja, lite grann. Jag känner igen mig lite när jag tittar på Jessica. När du ser henne, kan du känna igen i personligheterna? Kan ni känna igen varandra så också? Jo, men jag tycker nog att vi har drag av varandra. Både kanske utseendemässigt och personlighetsmässigt. Och sen så har vi ju ett litet kort lillfinger också. var roligt. När man kom på att vi hittar en likhet. För det är väl det som man har saknat, som Katis beskriver också. Just det här att man har inte haft någon att spegla sig i under uppväxten. Du vet säkert om du är lik din pappa eller om du har din farmors näsa. Men vi har ju aldrig kunnat haft det. Och sen när man får barn så blir det också så att det där barnet liknar och så. Man blir nästan manisk. Man letar efter likheter både i personlighet och utseende. Det blir ju väldigt, väldigt som det första som man ordentligt då kan spegla sig i. Är det så att det här betyder, precis som du säger, att skaffa barn blir ytterligare någon bekräftelse på att man har ett sammanhang, ett större sammanhang? Jag fick också barn tidigt. Ja. Så att, jag var nog inte lika medveten om, som Katis beskriver, men det blev så. Så det kanske fanns omedvetet då, en känsla av tillhörighet och att få någon som på riktigt är släkt. Det betyder ju inte att man inte har släktkänsla med dem som man har vuxit upp med. Men visst, det finns ju det här att kunna spegla sig i någon. Ja, vad härligt. Och nu känns det, som du sa, Katarina, att det är en pusselbit som har lagt sig på plats. Ja, det är precis så det känns. Det är så fantastiskt att ha fått en syster. Vi har ju med oss också Peter Sjölund. Välkommen hit, Peter, som är en av Sveriges främsta släktforskare och som var med här i måndags. Och det här kan jag tänka mig, det är en fantastisk historia. Alla kanske inte vill veta när den ena börjar leta och blir upphittad. Det måste ibland bli sån här chock eller också, jag vill inte. Ja, men så är det. Jag möter ju många adopterade också som söker sina rötter, och det är ju... Alla vill inte veta. Någon säger att det är liksom historia. Men de flesta vill faktiskt. Och det är därför man börjar leta också, för man har något behov av att veta. Man känner en slags tomhet och vill ha någon slags rötter någonstans. Ja. Och det är ganska intressant om man tittar på
det finns ju ingen exakt statistik hur många som testar sig, men 3 av 4 adopterade som testar sig är faktiskt kvinnor. Mm. Så det verkar som att kvinnor är mer intresserade av historien än män. Den här känslan av att hitta någon som liknar en, som man speglar sig i, fylla ut det här tomrummet, har du hört om det tidigare? Ja, verkligen. Alltså det, många, oavsett om man är adopterad eller inte, men saknar man en pappa till exempel, så kan det verkligen vara ett trauma. Mm. Jag hjälpte en man som var 85 år nu och hade undrat hela sitt liv vem pappa var. Och så kunde jag nu ge honom en pappa, även om pappan var borta naturligtvis. Mm. Men han fick en bild på sin pappa. Och så här, och det, han märker verkligen att det, hur helande det är. Mm, det är det ni nickar och känner igen, det är ett helande. Mm. Hur stor chans är det att man hittar, när man är adopterad, rätt här med DNA-test? Alltså det är ju tyvärr än så länge ganska få i vissa delar av världen som har testat sig. Så att det är som att köpa en lott, och ni har ju verkligen dragit högsta vinsten. Men det beror också lite på var man har rötterna. Sydkorea, där är det ganska många som ändå börjar, eller många, DNA-testa sig. Ja, man börjar testa sig, och många adopterade från Sydkorea har testat sig. Men har man rötterna i Kina och Indien, då är det nästan omöjligt. För att det är nästan ingen som har testat sig. Mm. Då ska man ha tur att hitta någon annan i USA kanske som har rötterna där. Men det här är ju fantastiskt. Nu är det ju många i Sverige som adopterade från Sydkorea under den här perioden. Men det är ändå så att ni har levt så nära varandra och fanns båda två i Sverige. För det är ju andra länder också som har adopterat. Ja, men det är det som är så fantastiskt. Det har ju, det finns en historia till från Sverige där, som ni säkert har sett, Henrik och Maria, som visar sig vara helsyskon till och med. Mm. Båda adopterade var för sig. Den ena hittat på gatan, den andra från ett adoptiv eller ett barnhem. Och så kommer de båda till Sverige, och så 40 år senare så testar de sig. Och så hittar de varandra. De bor en i Gävle och en i Helsingborg. Mm. Det är helt otroligt egentligen. Mm. Ja, vilken härlig historia, hörni. Tack för att ni kom hit och berättade. Tack. Och lycka till. Tack. När pandemin äntligen är över så kan ni träffas mycket mer. Ju. Ja, det hoppas jag. Ja.